Hello YouTubers! Nu står vi på Boviks strand och har åkt skidor. Yes! Ända bort till ön borta i horisonten. Jättefint väder. Ja. Vad tyckte ni om själva turen? Fantastiskt. Hur, vad ger du för betyg, Oliver? 10 av 10. 10 av 10. Absolut, det var en underbar tur. Ja. Tyvärr inga spår, men det ordnade vi själva. Ja, det fixade vi. Och skoten var ja. Till hjälp. Ja, gamla skoterspår var till hjälp. Nu ska vi servera mat och föda här, eftersom vissa av oss har visat på tendenser av dåligt humör. Det blir inga namn. Inga namn. Men vem vill ha senap på sin korv? Senap på sin korv, yes. Boje vill ha senap på? Nej. Micke? Yes. Då tar vi och tar en god korv med het choklad. Yes. Tack så mycket.